What's good? Jag ska börja den här videon idag med en liten sann historia. Det är så här att för ett par år sedan så sa min dåvarande tjej och sambo Diana att jag borde skaffa en kamera för att spela in videos med till min YouTube-kanal. För fram tills dess så hade jag spelat in alla mina videos med mobiltelefonen. Och jag hade gjort det i ett par år och det var på den tiden när kvaliteten med mobiltelefonen var riktigt jävla skräp. Så hon tyckte jag skulle köpa en kamera. Och jag var för snål så jag köpte ingen kamera. Sen så fyllde hon år och jag köpte en fin present till henne som jag la mycket kärlek i. Och en fin present som hon blev glad över. 2 veckor senare så fyllde jag år. Och då fick jag denna kameran här som jag håller er i just nu. Det är en Canon M50. Och det är tack vare Diana, min dåvarande sambo, som vi har haft denna kvaliteten på YouTube-kanalen som vi har haft de senaste åren. Och därför jag inte spelar in med min mobiltelefon längre. Det är till Diana vi ska vara tacksamma för kvaliteten som har varit på denna YouTube-kanalen. Och idag så steppar jag upp ännu ett steg och uppgraderar. Så nu ska jag dra till Power, heter det. Gamla Media Market. Och köpa lite ny utrustning. Sen så unboxar vi tillsammans. All right, så här har vi den. Det är DJI Osmo Pocket 3 Creators Combo. Och jag jämförde om man skulle bara köpa den här DJI Osmo Pocket 3 eller hela kombon, och hela kombon var det självklara valet. Det blev nästan ett litet äventyr där borta, för jag kom på att man behöver ett minneskort också för att den här ska kunna användas. Så jag tog det bästa, för att den här ska då kunna, man behövde ett snabbt minneskort, och eftersom att det är så hög kvalitet på allting så räknar jag med att man kommer behöva mycket minne också. Så jag tog det bästa minneskortet jag fick tag på. Så när jag skulle betala för denna sa han: "Åh, helvete!" Typ. Riktig jävla super. Så den här minneskortet i sig kostar 800 spänn. Den här kostar 8,6. Och sen när jag väl var på Nova Lund i samma veva, så tänkte jag att jag passar på att försöka få pengarna tillbaka för mitt gamla ljudsystem. Så jag har haft med Rode, eller Röde. Det är ett system som ligger på ungefär 3,5 tusen spänn. 2 mickar. Och anledningen varför jag försökte få pengarna tillbaka då är för att det har varit ett bakgrundssurr i ljudsystemet. Och mycket av det har jag fått bort då för att jag betalade för CapCut Pro. Alltså mjukvaran som jag mixar. Så jag köpte liksom Pro-varianten för att ta noise reduction från ljudsystemet som surrade. Och det var ju värt det liksom. Men nu när jag inte ska använda ljudsystemet och det var nästan nytt, då tänkte jag att jag sticker tillbaka till Kjell & Company och kollar ifall jag kan liksom lösa det. Och det verkar kanske som att jag har tur och kan få tillbaka 3,5 tusen spänn. Alltså, man skulle haft Hampus naglar nu. Så ni lär säkert märke till att ljudet nu, det är inte en mygga på mig, utan jag har en mic på själva kameran. Och det är ju som sagt för att jag har lämnat tillbaka det andra ljudsystemet. Så nu gäller det fan att få liv i denna. Åh, jäklar vad smidigt, kolla. Här har vi den. Det är en väska. Hur stor är denna väskan skulle jag säga. Ja, men ni ser liksom hur stor den är, eller rättare sagt hur jäkla liten den är. Och här ska allting vara. Då har vi den. Boom. Jäklar vad liten. Fan, alltså den här kan jag ju ha i fickan. Okej, vi tar här. Detta är själva apparaten då. Så den här har 4K. Den har en sån, vad heter det, du vet, så att den kan liksom, jag kan trycka på skärmen och välja att den ska följa objekt och sånt. Och den kan liksom röra sig på alla håll. Jag kan dubbelklicka på den så tittar den på mig. Sen kan jag dubbelklicka igen så tittar den bort. Det här, det kommer ta ner tröskeln för mig
att göra content extremt mycket. För att om man har en sån kamera som jag använder nu, en Canon M50 till exempel, att ta fram den in public och börja vlogga så här är rätt jävla jobbigt, om jag ska vara helt ärlig, för att alla tittar på en. Det är verkligen så, du tar fram en Canon M50 in public och börjar vlogga så här. Det är lite stelt faktiskt, det är det. Men att ta en sån här och köra så här, det är ju som att det är som att hålla i en mobiltelefon. Man får med en massa good shit. Vi tar den här först. Detta är en liten mic, en mygga. Och den bluetooth-kopplingen är liksom in i denna. Så jag behöver liksom inte sätta på någon mottagare på denna, utan den är liksom connectad. Och jag kommer kunna starta och avsluta videon genom en knapp på denna. Så ifall jag vill ställa den här då, i gymmet till exempel, när jag filmar. Då behöver jag bara trycka på en knapp, så jag behöver liksom inte gå fram till kameran, starta och sen börja. Så sjukt jävla smidigt. Jag kommer köpa en till sån här, så jag kommer kunna plugga upp. Om jag tränar med någon så vill jag att båda ska ha mickar. Så jag kommer köpa en till sån här mick. Och då kommer jag ha ett lika bra ljudsystem som det jag precis har lämnat in. Fast inbyggt. Så jävla smidigt. Då tar vi nästa här. Ska vi se. Den stora här ger extra batteri. Så den ökar batteritiden. Och dessutom när den stora är på, så ökar Bluetooth connection styrkan typ på denna. Så att när man bara har detta och använder den så, då är det vanlig Bluetooth connection. Så att går man för långt, då tappar den liksom uppkopplingen. Kopplar man på denna, då är det typ så här 200 meter eller något sånt där löjligt. Alltså det är så löjligt mycket, så att kopplar man på denna så kommer man kunna gå lite grann hur man vill och denna kommer nå. Den här är egentligen bara en liten attachment som gör den större, för den är väldigt, väldigt liten. Så att den här, man kan liksom sätta på denna. Vi ser om jag lyckas med detta nu. Precis, klick, klick, båda sidorna. Och nu är den lite mer handy, du vet, knappen hamnar i rätt höjd för tummen och så vidare. Och dessutom under till här så är det en liten gänga som man kan sätta på. Alltså man skruvar på denna, som också ingick. Och boom. Här har vi ett skyddsfodral. Så detta är en liten hardcase. Och denna hardcasen, så vi skruvar av denna här som den står på. Denna hardcasen funkar både när denna extra förlängningen här är på och utan. Och med denna förlängningen på och tripod. Man kan ha alla förlängningar på här. Och denna funkar ändå, den passar liksom. Så att man ska kunna klicka in den så här. I alla fall, Viggo är på väg nu hit, så att jag ska sätta allt det här på laddning. Och så hoppas jag att denna hinner komma i liv till gympasset. Så ser vi helt enkelt ifall gympasset idag filmas med denna eller med Canon-kameran. Vi får se, men denna ska i alla fall vara färdig till ikväll. För ikväll så är vi ett helt gäng som samlas och har det riktigt jävla gött. Så det ni är på väg att bevittna, det är Viggos första lekstund med den nya kameran. It's not a game, it's a red skin.
också när man startar. Fan vad smidigt alltså. Så detta är första gången jag använder kameran. Jag tänker jag måste testa också, inte bara låta Viggo ha kul. Så jag trycker på knappen 3 gånger nu. 1, 2, 3. Boom, så spinner den av. Och där har vi käket. Och så boom, back on track. Alltså fan vad fett. Så jävla smooth. Hur fan ringer man? Det måste väl finnas en ringa-knapp. Är jag blind? Ja, det är där uppe. Det ringer P-Dog. Open the gate! P-Dog! Jo då, jävligt bra alltså. Checka kameran. Ja men nice, ja men det är sånt som Paulina har också. Fast din är lite mindre. Vad går det nu? Hallå, är det bra? Det är bra, okej. Ja, nej. Ja, men de två snackade massa om då. Ja, alltså det är jag, den är sjukt jävla bra. Fan vad coolt. Nej. Oh my god. Det var dags att uppgradera faktiskt. Det var dags och också slippa ta fram en sån här jävla gigasak liksom och göra selfie på stan så här. Yeah. Och bara kunna hålla ja, men alltså kvaliteten är skitbra på dem tycker jag. Jo, riktigt jävla bra. Jo, de två alltså, de två har ju så här, försökt få mig att jag vet inte hur mycket de hintade till mig att jag borde köpa den. Men du vet hur man fattar trögt, eller hur? Men sen så skrev påsen till mig på Instagram och sa att det där var det bästa köpet han hade gjort. Och då var jag tvungen till att bara okej. Så kolla lite grann på. Kan man lyssna på oss då? Ja, det är inte så att jag inte gillar det, Karolina. Jag bara lyssnar inte alltid på dig. Ja, alltså akta på henne. Alltså hon slår bara helt plötsligt. Du är van, hon bara slår alltid helt plötsligt. Alltid med magen spänd för att vara beredd för det. Liksom. Men det är bra, man ska ha magen tajt. Jag har inget problem, jag låter kaggen bara hänga ut. Då ser jag det på mina YouTube-videos i efterhand. Inte så jävla nice. Det är igår, det var inte igår jag drack den här. Vänta lite nu, nu ska vi se. Ja, den är inställd på. Nej, kolla, jag satt på det muddet så att den filmar alltid fräckar. Som det kanske man vill inte ha. Nej. Är vi... Alltså måste jag ha min såhär... Nu vill jag göra så här. Ska jag ha min vänjopersonlighet nu eller ska jag... Vadå? Nej, ingenting. Alltså filmar vi nu eller filmar vi inte? Vi filmar nu men... Okej, välkomna till... Nej. Okej. Ja, alltså folk vill dricka sprit nu. Jag öppnar den åt dig. Paulina behöver lite hjälp. Det är väl så att få hopp. All right. Ja. Vem är det Johan vi ska tacka? Ja, skål Johan. Tack så mycket Johan. Klink, klink. Klink. Ah, för fan. En till. Jag hatar det. Det var länge sedan. Men den var god. Nej. Den var god. Jag tycker den är god. Det är ändå lakritssmak, det är liksom inte som typ vodka eller något. Den första är fan värd. Vodka? Kom med vodka. Du vill ha vodka? Yeah. Nej men jag har en flaska. Oh my god. Jag vill ha vodka. Paulina, drick upp hela. Åh, Paulina. Här har du en. Vänta. Ja, det är det jag sa. Hon kommer att vara... Ja, det är bra. Vad är din? Förlåt, vad sa du väl? Paulina på mig. Filma DJ som filmar DJ som filmar oss. Leo vinkar grabbar. Leo vinkar på. Så det är inte läcker pengar. Jag zoomar. Jag tycker att halvera. Det är faktiskt en vodka. Halvera. Alltså om vi kan få någon som kan halvera skatten. Får samhället att funka lika bra med den pengar. Men jag tror att det hade kunnat funka hur bra som helst. Det är så jävla dyrt där uppe att ta så mycket på det. Där har vi zoomar. Ja, så man måste... Ja, den zoomar inte så mycket. Skulle man liksom bara dra ner på det. Då är det där. Jag ska ha det bästa redan från början. Vad kostar allt? Alltså själva nära...
DJI, Pocket 3, Osmo. Ja, exakt. Och så är det hela paketet med mic och allt sånt där. Det kostar ju 8 och 6 eller 8 och 5. Och minneskortet kostade 800 spänn. Så vad blir det? Typ 9,5 ish. 9,5. Bra investering. Bra investering, 100%. Jag vill också Nej, men på riktigt, kommentera ifall ni tycker att det var smart av mig att uppa upp det liksom. Självklart. Lite kärlek här. Ja, det är klart det var bra. Jag kommer, även om vi har denna kommer jag köpa en till. Jag vill ha en till. Kommer du köpa jag en måste till? Ha en sån här. Alltså, jag planerar liksom så hem och var. Så ni får ha 4 stycken. Jag måste ha... För alla vinklar. Nej, men alltså herregud. Ja. Den är den är smooth också. Alltså den är så nice. I CapCut kan man göra en sån AI-klon av sig själv. Så man kan skanna in sig själv och så kan man få in sin egen röst i den också. Och så kan man ha sig själv i klon. Och jag bara tänker, vänta, ska jag betala detta när jag bara kan vara mig själv också? Men däremot det jag faktiskt funderar på, det är ifall jag borde ha med Buzz Lightyear i hörnan på det dagliga stålet. Att det var fett att göra en AI-karaktär, Buzz Lightyear, som är med mig i det dagliga stålet. Och då kan jag bara lägga in kommentarer efterhand som, liksom, som Buzz säger. Och jag vet ju inte, Buzz är min vän, jag kan ju inte ansvara för det. Liksom. Det har varit fett faktiskt. Nu är det igång. Så att köpa hemtomat är för dyrt när man behöver äta mycket. Så vi går ju på Lidl istället. Det är ost på, det blir aldrig kort. Hur många får man ta? 5 för någonting. 5 för 25. Jag tror att detta blir 5. Nej, det är bara 4. Det är bara 4. 5 till jävla. Vad ska du ha? Ska det rinna? Ska vi ha Paulina? Paulina, full content creator nu. Paulina, kom. Paulina. Vi har en deal. Jag vill att alla ska röta, kolla. Jag och Viggo kommer köra beer pong. En versus en. Viggo får denna ytan att gadda mig hur han vill ifall han vinner. Men ifall jag vinner så ska jag få en lika stor yta för Viggo att gadda. Viggo får välja ytan själv. Han får tid. Han kan lägga den på röven vart han vill. Men en beer pong. Vinnaren får gadda den andra personen på ungefär en sån här yta. Okej. Och stoppa vad som helst. Och sen så får man ju välja liksom, det påverkar, om jag stoppar en kuk på Viggo så kommer det sabba mitt rykte. Eller man får vara med, man får vara smart. Okej. Okay. Men känner ni någon tatuerare då? Vi tatuerar varandra. Jo. Men har ni någon studio att gå till? Ja, vi har världens bästa fucking studio bakom kameran. Flippa kameran. Du är så jävla effektiv med den nu. In med dig. In med dig. Han flyr. Okej, vi går fram med handen. Vänta, det här måste. Då har vi det. Du har en deal. Dealen shit, är... Shit is going down tonight. Yay! Ja, jag kan inte skaka. Fast... Ska vi inte gå så Vänta, vi gör såhär. Så. Varför? Kukt skinka. Okej. Hallå, kommer ni ihåg den gången som jag vann över Benji på bowling? Glöm inte bort det bara. Så jävla dålig. Jag vill inte ha med på bilen. Ser det ut som att jag bryr mig? Paulina, jag har present. Vadå? Vad tog du upp den i din ficka? Jo! Tack så snällt. Jag har aldrig fått något så fint i hela mitt liv. Ska dansa på beställning? Vet du vad som är fett? I CapCut. Ska man ha AI? Som jag sa, om jag dansar så random så bara gör de det bra.
Så att nu jag tyckte det såg jättebra ut. Ja, det är bra. Ja. Oj. Men det var ju inte AI, det var du. Oj. Johnny Bravo. Ah, oh shit! Nej, du tog biten. God. Vad har du handlat, Benny? Jag har handlat stabilt mat. Bara rena jävla kolhydrater och så blir det kolhydrater i form av öl också. Så planen ikväll är kolhydrater och jag har tankat med en massa nötfärs som måltiden innan detta så att proteinet ska räcka mot oändligheten och så vidare och jag bara kan tanka kolhydrater. Peace! Peace! What's up? Det är kul att ni hänger med ikväll så att jag fattar ingenting här. Det är kul att ni hänger med på vår kväll ikväll och tittar på videon. Yay! Och tack för att ni kollade på min vlogg. Men du ska alltid ha allt det. Det är mitt rampljus. Nej, nej, inte mot. Inte mot. Du kan inte lägga det som en rappare. Det är för mycket. Nej, nej. Du går ifrån och bara, aj, det här är för mycket. Okay. Det är som att I quit, liksom. Okej, det är för mycket. Så, I quit, liksom. Så, nej, men du lägger det som om du vore en kändis, du vet. Som att, det är för mycket. Okej, vänta. Too much, liksom. Too much care. Det är för mycket. Bra då. Tredje försöket. Vänta, okej, vänta. Ja. Oj, bra. Bro, han är helt startklar. Viggo, ut med den här skärten. Skärt dig, Viggo. Nej, för fan, jag hade... Här hade jag en del... Jag hade fan fyra. Ja, men då får du hela den. Ja. Haha. Ja, diamantkiven. Tjena, Benny, YouTube-kanal. Okej, okay, har du räknat upp en lit? Ja, det sitter där resten av din bil. Om du beslutar att fokusera på den rädslan och bara på att vinna över honom så kanske du vinner. Ja, jag kommer att vinna. Jag kommer att alltså, lyssna, jag förklarar mig. Mina följare har varit med mig länge. De har sett mina tavlor som jag har målat. Jag har en hel kollektion. Och ni vet om vad de har till salu. Väldigt dyra tavlor. Jag kommer ju upp Picasso på honom. Jag kommer upp Picasso på honom. Nu är det så här, att nu är det inga tavlor som den tatueringen som vi snackar om. Det är en annan sak. Så det kommer bli så här stort och det kommer bli kaos. Nej, nej, jag kommer göra vacker tatuering. Du kommer bära det med stolthet. Vet du vad du kommer göra? Du kommer komma hem studsande och säga, och bara, mamma, titta! Och så kommer du visa fucking konstverket som Benjo har gjort på dig. Okej, har du hållit tanke vad det kommer vara? Ja, ja, det är Picasso. Jag är Picasso. Nej, jag är Picasso. Nej, jag måste visa. Okej, så här är det. Jag ska tatuera mig. Ja. Men... Rätt snart faktiskt till mig när jag vinner. Ja, så är det. Ja, det gör man ju. Så, okej. Okay. Jag ska ta röra mig nu snart. Ja. Men jag vill ha ett litet sak här som inte... Jag vill... Alltså, det betyder... men det är ju inte min tatuering du snackar om nu. Du snackar om någon annan tatuering. Ja, exakt. Ja. Jag ska ta röra mig snart. Jag vill ta röra mig någonting med min bror och sånt skit. Och sen nu vill jag ta röra mig här. Ja. I fall när du vinner. Ja. Men det roliga är att de har inte ens haft tävlingen än. De har inte ens kört tävlingen än. Och Viggo har inte förlorat än. Men han har redan ställt sig in på det. Det är skitkonstigt. Den är liten och bra. Okej. Ungefär hur liten. Jag är rädd. Va? Ungefär hur liten. Vi är så liten. Så liten. Jag är så liten. Vad riktigt. Det är så här, Benny, tänker jag så här på mig. Sån stor tatuering. Alltså, jag uppskattar Viggo. Du vet att Benny har tatuerat förut, så det kommer bli så jävla fucked. Nej. Ingen av oss har tatuerat förut, så det är rättvist. Allting är rättvist här på alla sätt. Och det är därför. Men Viggo. Jag tänker så här, Viggo. Jag kommer ju inte. Viggo. Okej. Så här är det, kolla. Att de flesta Picasso-tavlor som jag har sett har varit i ungefär den här storleken.
Jag är snäll med Viggo. Så jag vill lägga, gå ner till en åttondel ungefär. Här har vi ungefär åttondel av en vanlig person. Ska jag hela benet eller? Men alltså Viggo, ni har ju inte ens slutfört tävlingen än. Nej, du har ju inte förlorat. Du kan ju vinna. Okej, okay, Viggo och Benjo. Yeah. Är ni redo? Ja. Kom. Kom. Det är så här att vi är fucking redo nu. Jag passar bollen till dig för du är yngre. Så du får börja. Men ska vi gå och fylla det? Ni måste fylla det. Ni måste fylla dem ju. Vi kör mellanöl för att jag tror att vissa inte ska ha stark. Han menar dig, Viggo. Alltså, jag får skyld för detta. Nej, du klarar det. Du klarar det. Det blir skitbra. Nej. Jo, det blir kul. Det är skitsamma. Benny, det är skitsamma om vi ska tatuera varandra ändå. Nej, det är vinnaren bara. Oh my god, okej. Kan ni reglerna till ölpånga? Nej, det finns regler i ölpånga. Hampus är dumma. Har ni koll på alla regler? Hampus, du vel upp de här. Du fördelar den där snyggt. Benny, hur fan nykter tar ju. Det ser jag nykter ut. Jämfört med honom är jag nykter. Ja, det är vi alla. Du är nykter med att fylla. Du tar hälften där och hälften där så får du en annan halva med här. Så 3-5 år idag. Det var länge sedan jag drack alkohol, jag måste börja. Skit det så du gör en annan sprit. Jag är en annan sprit. Det ska det vara. Men sikta på att fucking döda. Kolla kaniner och ögon på sidan och sträcker bort och lejon och tittar framåt. Ska vinna detta, Viggo. Ska vinna detta. Nej, du ska vinna. Jag ska vinna också, men du måste tänka att du ska vinna. Ska man halsa det för att vara eller? Ja. Då man tankar då. Har ni servetter? Ja, men vi fixar det sen. Jag kan inte. Alltså, det ska jag inte slänga. Good times. Good times. Så ni som inte har hängt med, vi tävlar om en gadd. Den personen som förlorar blir gaddad av den andra personen. Så vinnaren får alltså sätta en... Alltså han säger att han ska lägga en liten på mig. Jag säger jag ska lägga Picasso på honom. Så en gadd liksom, helt enkelt. Det är en gadd som står på spel. Vem börjar? Ni kör sten, sax, påse om det. Hur långt bak måste man stå? Nej, jag får nog. Börjar ta den. Okay, kan ni göra om det? Förlåt! Hallå, vi ska köra igen. Armbågen får inte gå om man får linjen här. Ska vi köra igen? Ja. Okay. Sten, sax, påse. Okay, exakt samma outcome som första gången. Okej, men när man släpper bollen så måste bollen vara... Armbågen måste vara bakom linjen. Bollen får aldrig passera i kontakt med handen. Ja, det gör vi! Och det måste vara en studs. Ja, det gör vi! Och det är en studs. Men så här. En studs blir det. En studs. Ja. Nej, man ska bli en studs. Nej, den ska rakt i. Okej. Inte om det är så här kort. Vi spelar inte barnvarianten, den ska rakt i. Okej, okay, kör då. Nej, men hallå, vi... Vem var... Ja. Jag kommer in. Armbågen här. Oh my god. Ska jag hålla... Som inte, du får inte vara i kontakt med bollen förbi denna. Okej, det är grymt. Jag är inte ens nära. Alltså. Okej, jag ser inte vara kax. Nej! Det börjar bli på riktigt nu, man dricker en sån här. Jag känner att man okej nu. Det har redan varit i Benos glas, så detta är vinnarbollen, okej? Okej. Titta rakt. Titta rakt. Han var jag så inställd att man är full när man gör det. Jag tror det är bättre att man är full när man gör detta. Yeah. So far the truth is in the pudding. Vara... Benjo, step up your game. Focus. Nu tar det. Ja. Oh. Så nära.
Varför missar jag varje gång? Vad är det för fel på mig? Shit. Kolla, jag står på tå. Då har jag bättre chans. Fick du alla? Får ta alla. Det finns historia på detta benet. Det är nästan att du kunde sluta. Nej. Ölen, den tynger ner mig. Nej. Nu måste du sätta dem. Ja, jag håller det. Go. Fokus. Kolla på mig. Han håller på att knäcka mig. Han håller på att knäcka mig. Men det är han som kastar. Jag behöver fokusera nu. Kom igen. Ja, bra. Oj så. I riktigt bra program hade du tagit den. Jag tror att du hade fått igen. Jag vill såhär trickfånga den ovanför mitt glas och vända. Det är så mina känslor säger nu. Är du törstig nu? Ja. Det är jobbigt problem. Det är jobbigt problem att ha när man spelar ölpoäng. Du blir nollad. Jag blir inte nollad. En av fyra. Alltså domare, var inte så. Du sa trickshotten. Och så bara ner. Jag är jäklast. Vinnar på den, okej? Nej, du kan inte kasta dubbelt, motherfucker. Det var fett om man hade fått på fint. Det hade varit fett, men då vet vi inte om vem som satt där. Okej, Benny. Det är du som satt där. Jag kommer tillbaka på ett nu, men du måste ta den där. Men om du sätter den efter det, så kommer du tillbaka på ett nu. Benny! Du tatuerar den. Han har en chans nu. Om han sätter en nu så kommer han tillbaka på ett liv. Va? Ja. Det är sosseregler, ställ dig där. Det är sosseregler, det är på regler för att man ska bli mer full. Det är sådana spel, det är så, hela målet är bara kunst med alkohol. Nej, det är hennes nära. Nej, men jag tog den, jag förlorade. Viggo. Fair and square. Viggo får gadda. Vad han vill. Under dessa. Så allting, hela min fot här. Viggo, du får lägga hela min fot, får du lägga vad du vill. Var det den? Nej, inte täcka över, jag påstår. Nej, men var det den storleken? Men ner med neråt, hela foten. Vet vad? Hur mycket du vill. Jag ska hålla den, kolla. Okej, kolla. Jag ska hålla den som jag sagt, jag ska vara så liten. Och lyssna på mig nu, här. Benny ska få exakt samma tatuering som jag på han. Så han ska jag på mig. Okej. Yeah! Jag lägger den. Vi båda får här den efter professionella tatuerare. Det måste vara exakt samma, okej. Exakt samma. Exakt samma. Okej. Så det jag väljer att göra på här ska jag göra på mig. Okej. Jag får också bli tatuerare. Boom. Vi blir båda tatuerare. Ja. Okej, så vi ska ha signatur då. Benny kan sin, men jag har aldrig bestämt mig för min, okej? Så jag har tränat här, men Benny, kolla här. Jag ska ha mina kibben. Kolla, jag måste representera. Kolla, det där kladdet är inte min signatur. Utan det är bara bokstäverna är min signatur. Jag har inga fucking ögon eller pattar eller fan det är. Jag har ingen smile där. Min signatur, den är clean där. Det är så min signatur ser ut. Jag la den en gång, den blev inte perfekt. Men det är den. Förlåt. Så nu ska jag säga, jag har trallat mycket på min här. Jag har aldrig haft en signatur i hela mitt liv. Så nu ska vi se här. Okej, så jag tänkte så här. Nej, men det blir för mycket ju. Det blir för mycket. Tre, fyra. Men du måste kolla. I-et ska inte sträckas lika mycket. Det är så du kan göra när du ska signera på ett paket. I-et ska inte sträckas lika mycket. I-et ska vara mindre i mitten. Och sen G-na, de går neråt och de sträcker sig inte uppåt. Kolla. Ja, men kolla, jag hoppar på en V. Det andra är ju skitsamma egentligen. Alltså egentligen, men kolla, jag ska visa, kolla. Kladdet bara lite grann efter bara för att göra det tydligt för er, Benji går igenom hur Viggo ska göra sin egen signatur just nu. Ja. Där. En, två, tre, fyra, okej. Där. V-I-G-G-U. Som du precis säger är. G-G-U. Kolla, fyra. I-G-G-U. Fyra. Okej, jag ska ha fyra streck. Ja, och så måste du dra strecken rätt höjd.
Så it går inte högt upp, gena går långt ner men inte högt upp. Nej, det blir för många. Fej, i. Nej, men vad fan! Då... Försök nu, försök okay. Nummer tre. Alltså Paulina, du måste förstå systemet liksom. Okej, Paulina, ställ frågan nu så vi flyter okay. Ut till kvällen liksom. Då avslutar vi på kvällen. Hur känns det? Det känns bra. Viggo slaktade mig och han gjorde det mer onykter än vad jag var. Så ja, det gjorde respekt, han bara ägde mig på, alltså beer pong. Jag hade inte en chans idag. Det var så grymt, Viggo. Så jag vill att ni alla följer med och prenumererar på kanalen så att ni inte missar när vi faktiskt lägger gaddan. Jag vill bara säga, vi har bestämt att vi ska tatuera för alla ändå. Vi kommer lägga tunga fucking gaddar i nästa video. Vi har det och vi har det om alla. Prenumerera på kanalen, prenumerera och så syns vi nästa. Puss! Nej, tog du av masken? Är det Home Defense? Ja, precis. Och du vill ju inte laget. Walla. Det var Gucci-kepsen. Det är Gucci-kepsen. Det är så crazy. Okej, så frågan är potthjälm sexigt eller inte? Alltså en sån här liten hatt som inte går över öronen, det är bara en potthjälm. Är det sexigt eller någonting? Jag ser en stygg fucking hjälm liksom. Gillar det eller gillar det inte, men en stygg hjälm. Vad tycker du? Nej, men det är, alltså kör man ju den stilen så är det ju häftig. Ja. Okej. Benny, vad har du för hjälm? Vad jag har för hjälm? Alltså jag köpte den billigaste som fanns bland med pengarna. Den äckligt nära mannen. Jag har sån typ halvkrosshjälm. Fast den är helt mattsvart. Eller den är mattsvart. Den är snygg men den är för basic. Jag vill ha en sexy fucking potthjälm. Problemet är att jag behöver inte ge polisen en till anledning att stoppa mig. Jag har ju kört min sån hjälm närmare. Okej, snabbt då. Jag har ju kört för min sån hjälm alltså förbi polisen. Men de gjorde ingenting. Jag har sett sa det sånt som bara liksom en sån som du menar som bara är här ute liksom. Så du Ghost Rider förresten, ändå. Vad sa du? Så du Ghost Rider, jag såg en kille som ville köra motorcykel och håret var rött. Och han var målad som Ghost Rider, jag sa han var ute och körde i stan. Polisen kom framför liksom. Alltså det, jag såg blåljus men så vet jag inte mer, jag var inte involverad i historien, jag såg Ghost Rider, det är det jag vill säga. Och om du inte såg Ghost Rider, bara checka av honom igen så vet du vad vi snackar om. Du såg honom? Ja. Han är ute och härjade i stan. Benny Gorman, eller hur? Han öppnade, han sa till mig att han skulle shotgunna den. Men han shotgunnade, han öppnade en timme bara. Bara för att ge mig den. Ja, men jag har ju en till här. Jag har en till här. Så, alltså, han sa till mig lite såhär att jag borde shotgunna den. Och jag trodde det var lite såhär på kul och så vidare. Men jag tänkte, fuck it, vi försöker. Jag vet inte om jag kan pobble till att shotgunna en öl just nu. Men vi fucking försöker. Vet du vad? Nu ska Benny shotgunna en öl. Yeah! Let's go! Fan vad äckligt öl är det. Ska få in luft så att du bara får in ut i bottenhållet. Så, i munnen där och så öppnar du. Alltså, när du tar den. Man ska bara hugga och öppna. Så öppnar du. Du måste öppna den nu. Go, bitch, go. Way. Jag fick bästa videon. Bara skum i munnen. Fuck yes. Hur känns det? Känns det bra? Det känns som att jag vill avsluta videon igen, men vi avslutar var 50 minuter sen startar vi den igen. Vi får se, det kan hända att det blir en puss. Alla andra Benju på Snapchat. NL.Benju med 2 O på Snapchat. Och ingen sån fucking disrespectful kommentar när ni skriver Benji eller Benju med bara ett O. Utan skriv det rätt, respektera namnet. NL.Benju med 2 O, okej? Skicka inbjudningar. Alla andra, vad ska jag göra nu? Skapa bitmoji. Vad tycker jag? Fortsätt. Men jag ser lite gay ut, fast jag säger fuck. Nej, vad sa okay. Jag precis till publiken? Jag erkände. Okej, okay. Det lät fint. Så jag...
Okej, jag tar... Nej, inte den. Jag tar denna. Hur ser den ut? Det där är ändå... Alltså, vi får acceptera. Det där är närmaste vi kommer. Vi accepterar. Det där är närmaste vi kommer. Vi, det kommer inte bli rätt. Det är bara att ta den. Svara. Okej. Vem har rätt fingerteknik? Ja, det är bra. Ja, Benji. Du kör trigger disso. Du har luktat för det. Det är bra. Love the smell of gunpowder eller? Love that smell. Så gå in och prenumerera på min kanal. Och så ses vi i nästa video. Peace!